1760, Matematik 2c, 1368. Det här är lite klassiska matematiska problem för de som gillar att lösa gåta. Äh, det står på en bondgård finns det grisar och höns. Totalt är det 70 huvuden och 194 ben. Hur många djur av varje sort finns det? Så om vi kallar grisar för, äh, G för grisar. Okej, okay. så jag kallar G för grisar och H för höns. Äh, Huvuden, Så det spelar ingen roll. Så om jag skriver en ekonsystem här, så ser ni att det finns grisar och, som har bara en huv ett huvud och höns också har ett huvud och totalt ska det vara 70 stycken. Men däremot, grisar har fyra ben. Så fyra grisar plus höns, två. Två höns eller lika med hundranittiofyra ben. Och då kan man, kan man förkorta den egentligen med negativ två. Egentligen därför att 2 kan man dividera med, 4 kan vi dividera med 2, där kan du dividera med 2, där kan du dividera med 2. Så för att lösa den här nu så dividerar jag allt den här med negativ 2. Så får jag, jag får det i ettan, så g plus h är lika med 70. Och I ettan nu är det 21 så har vi 4 dividerat med negativ 2 så so får vi negativ 2 grisar. Och sen negativ minus uh, en höns bara nu som är kvar. Och sen 94, 19, 18, 9, 97. Negativ 97. Så. So. Och den här är 0. Uh, så har jag negativ G, är lika med eh, 7 negativ 27 negativ 27 och det vidare med den. med negativ 1, Både. båda är lätt. Så grisarna skulle 27 stycken. Om det är grisar, inne, 27 stycken, så höns måste vara 70 minus grisarna då. 27. Så so höns blev 3 och det är 643 43 höns. Så so det finns 27 grisar och 43 stycken höns.